Det är en ära att stå här idag. Inte bara i egenskap av kronprins, utan också som er klasskamrat. Skolans motto är känn ditt ansvar för arvet. Om man måste följa traditioner, hur ska man då utvecklas? Hur sett du ni tittar på varandra? Ni är jättekomplicerat. Vi måste skydda kungahuset nu. Jävligt försiktig med dem du hänger med. Så det här är ingen lek. Det handlar inte bara om mig, det drabbar hela min familj. Det drabbar vårt rykte. Du kan ju inte styra över dina känslor. Kommer du aldrig lita på mig? Ni har inte gjort något fel. Ni ska finnas där för mig! Vi har alla lika stor lojalitet till monarkin. Yeah, I'm under your spell.